Hur bygger man en utdelningsportfölj? Här kommer jag att gå igenom grunderna och hur man kan tänka för att minska riskerna och öka avkastningen. Först börjar vi kolla med att när man bygger en utdelningsportfölj, då väljer man aktier som ger utdelning. Och för att veta om de ger utdelning kan man gå in på vilken aktie som helst och så tittar man här nere. Och om vi zoomar in så ser vi att det står hur mycket utdelningen är, när utdelningen är och hur mycket det blir i direktavkastning. Och jag kommer att gå igenom vad direktavkastning är. Står det här 0 kronor, ja, men då ger inte det här bolaget en utdelning och då har det inte en plats i en utdelningsportfölj. Men vad behöver man hålla koll på när man bygger en utdelningsportfölj? Ja, men det finns lite begrepp och ett av de begreppen är x-dag. Vad betyder x-dag? Jo, det betyder så här. Är det så att den här dagen är våran X-dag, då innebär det att köper jag aktien dag två eller senare, då har jag inte rätt till utdelning. Så vill jag ha den här aktien och utdelningen man får av aktien, då måste jag äga aktien innan X-dagen. Men, även om jag köper, säg dag ett, och har rätt utdelning. Det betyder inte att jag får utdelningen på en gång. Utan det finns också något som heter utdelningsdag. Utdelningsdagen, det är dagen utdelningen faktiskt kommer ut till mig som aktieägare. Så ex-dag, utdelningsdag. Två grejer att hålla koll på när det kommer till utdelningsaktier. Men när man bygger en utdelningsportfölj, hur många bolag ska man ha? Har man ett enda bolag, en aktie, all-in på det bolaget, då riskerar man att om det bolaget går dåligt, förlorar alla sina pengar. Går den här aktien i konkurs, du förlorar allting. För du har satsat allting på en enda utdelningsaktie. Väljer man att ha kanske fyra utdelningsaktier, då minskar ju risken markant. Nu är det 25% i vardera. Du kan max förlora 25% om ett av de bolagen går i konkurs. Men du kan också ha ännu fler bolag. Som till exempel den här portföljen. Och kanske ännu fler i än den här portföljen. För varje bolag du adderar så minskar du bolagsspecifik risk. Och om du tänker efter, det betyder inte bara för att du har fler bolag i portföljen att du kommer få mindre utdelning. Procentuellt kan du få precis lika mycket utdelning som om du hade haft ett enda bolag. Däremot har du minskat risken rejält när du har adderat flera bolag. Så samma utdelningsavkastning, men till en klart lägre risk. Och det gillar man. Och Nu kommer vi till begreppet direktavkastning. Vi var inne på det lite tidigare. Men det här är jätteviktigt för att kunna jämföra olika aktier och hur mycket utdelning man kan få i procent. För det kan finnas ett bolag som ger 2 öre i utdelning men kostar bara 20 öre. Och sen ett bolag som ger 300 kronor i utdelning men kostar 9000 kronor per aktie. Ja, det är väldigt svårt att jämföra de här. Då. Men det är väldigt enkelt att jämföra dem i procent. Så att om vi tar utdelningen, säg att den är 5 kronor för ett bolag. Och så kostar aktien 50 kronor. Det innebär att ja, vi får 5 kronor i utdelning. Men i procent så får vi 10% i utdelning. 10% i direktavkastning. Direktavkastning det är helt enkelt hur många procent utdelningen är av aktiepriset. Och Då kan vi jämföra ett bolag som handlas i några ören med ett bolag som handlas i tusentals kronor och få en rättvis bedömning om hur mycket utdelning man kan räkna med. Och Det man ska tänka på när man hittar direktavkastningen det är att är den väldigt hög, ja då får man väldigt mycket utdelning i procent. Men är den till exempel 10% så är det ofta väldigt, väldigt högt. För att det är nånting som är en engångshändelse. Och det ska man se upp för. Tänk er så här. Vi har ett företag med två fabriker. Vi tillverkar toapapper, säger vi. Och En dag så får vi ett erbjudande om att sälja en av fabriken och vi tycker att det är ett bra erbjudande. Så vi säljer den här fabriken. Då kommer vi ha jättemycket pengar över det året. Som vi vet inte vad vi ska göra med det. Så vi ger det i utdelning till aktieägarna. Och Då kanske den här direktavkastningen stiger till säg 15-20% i året. Men då kan man lura sig själv och tro att det är jättehög utdelning i den här aktien. Problemet är bara att året efter så är den här fabriken såld. Vi kan inte sälja vår enda fabrik som vi har kvar som tillverkar toapapper för då har vi ingen verksamhet kvar. Och nu så kommer vi inte kunna ge ut lika mycket utdelning. Och då kanske utdelningen är, ja, säg 5% i det här fallet. Det är deras normala utdelning. Så det man ska göra när man tittar på direktavkastningen är att först jämföra dem mot andra bolag. Och är den väldigt hög, som 10%, då ska man kolla på varför den är så hög. Och om det är för att det är en engångshändelse, då ska man vara beredd på att kommande år kommer det inte vara lika högt. Men hur ska du veta ifall det är en engångshändelse, som att en fabrik är såld ett år? Eller om bolaget bara är jätteduktiga, gör mycket vinst och kan dela ut väldigt mycket pengar? Jo, då ska man gå in och kolla på fjärde kvartalsrapporten, bokslutet helt enkelt. Och kolla, har det varit några väsentliga händelser under året? Ofta brukar det listas. Och det brukar därifrån ges en ledtråd ifall det varit någon extraordinär händelse just det här året. Handlar det om att man haft två fabriker i början av året och i slutet av året har kvar en fabrik och sålt resten. Då kommer det stå där. Det gör det definitivt. Ett till begrepp är utdelningsandel. Här får vi reda på om utdelningarna är hållbara och om de är på rätt nivå. Vi tar ett bolag som säger att de har en utdelning på 5 kronor igen och de gör 10 kronor i vinst per aktie. Det gör att 50% är deras utdelningsandel. 50% av vinsten är utdelning. Och vad säger det här oss? Jo, det betyder att hälften av vinsten ges till aktieägarna. Andra halvan återinvesteras i bolaget. Kanske för att de ska bygga en ny fabrik eller de ska satsa mer på marknadsföring nästa år och så vidare. Skulle den här inte vara 50 utan säg 100% då innebär det att alla pengar de tjänar, all vinst, går till aktieägarna i form av utdelning. Men ingenting investeras tillbaka i bolaget. Är utdelningsandelen 0%, alltså de ger inte utdelning alls, ja, då investeras all vinst, om de har vinst, i bolaget. Och När är det bra att ha en hög utdelningsandel? Jo, när det är ett väldigt moget bolag som inte kommer att behöva pengarna i framtiden. Då vill man att de ska dela ut pengarna. Vad ska de annars göra i det här bolaget? Är det däremot ett tillväxtbolag? Alltså, Bolaget växer verkligen och det finns hur mycket potential som helst att ta marknadsandelar. Ja, men då kanske man inte vill se så jättemycket jättehög utdelningsandel. Då kanske man vill ha en lägre utdelningsandel. Och vill att pengarna ska istället gå till att investera i verksamheten. Så gäller det gäller att hålla koll på utdelningsandelen. Summerar vi allting så har vi lärt oss vad skillnaden är mellan x dag och utdelningsdag. Vi har även lärt oss att har man flera bolag i en utdelningsportfölj, då minskar man risken men behöver inte minska utdelningen man får varje år. Sen har vi också lärt oss direktavkastning. Hur man kan använda det för att jämföra bolag mellan varandra. Men också när man ska se upp Framförallt när det är väldigt hög direktavkastning. Sen gick vi också igenom utdelningsandel och när det är okej okay att den är lite lägre och när det helst bör vara att den är lite högre. Och vill du lära dig mer, gå in på Nordent Academy. Där har vi jättemycket information för dig som vill lära dig mer om dina investeringar. Vi ses!